kål är en härlig grönsak. Den finns i många varianter. Den mycket vanliga vitkålen kan man med några enkla grepp förvandla till en riktig delikatess. Vi gör ofta det här receptet, både på sommaren och på vintern. Och det gillas av alla. Till det här behöver vi cirka 500 gram vitkål, fint strimlad. Cirka 50 gram smör. En halv citron. 2 matskedar finhackad dill. Salt och gärna vitpeppar. Smält smöret i en stekpanna och fräs kålen försiktigt på låg värme. Salta och peppra. Rör runt lite lätt i några minuter. Kålen får inte bränna vid. Den ska bara bli försiktigt mjuk. Pressa över citronen på kålen och rör runt. Ta bort kålen från plattan och rör ner dillen och smaka av med salt och peppar.